Hej, jag heter Micke Agaton och välkommen till Folkuniversitetets diplomutbildning till filmkommunikatör. Utbildningen riktar sig till alla som jobbar med kommunikation av olika slag och som vill lära sig använda dokumentärfilm som ett verktyg för att berätta en historia. Eller för att informera om till exempel ett företag på ett sätt som går fram. Tyngdpunkten i utbildningen ligger på berättelsen och på det professionella utförandet. Vi gör massor med film, både individuellt och i grupp. Och det är hela linan från finansiering och planering till manus, regi, foto, ljud och individuell redigering i Adobe Premiere. Film är idag ett dominerande medium. Alla kan filma, men tricket är att lära sig berätta med film. Och det är precis det som vi gör på den här kursen. Välkomna!